Vi står utanför Königsegg förstås och vi ska precis in och prata med Christian von Königsegg om heta frågor som elbilsbatterier, elmotorer, laddning. Alltså vad händer nu? Vart är vi nu? Vad kommer att hända om 5 år? Och sen ska vi självklart ställa frågan om hans kommande hyperelbil. För det kommer väl en sån? Självklart, eller hur? Sportbilar handlar ju om känslor och ljud och acceleration och att den ska vara lätt och den ska vara liksom underbar att hantera och på alla sätt och vis kittla alla sinnen. Och så finns det problem med elbilar. Ja, det kan man ju säga kanske. Alltså det finns ju utmaningar i form i dagsläget av att de ska du ha samma range och jag skulle säga power och vridmoment och så vidare så blir de ju tyngre. Kan du acceptera en väldigt mycket kortare range så kanske de kan ha samma vikt för att ha ett litet med en kraftfullt batteri. Men det är utmaningar. Och sen har du ju det här med ljudet som du precis sa också. Det är en jätteviktig ingrediens för sportbilsentusiaster. Har du din vardagsbil och åker till jobbet och lyssnar på en bra stereo, jag menar, då är det väl härligt om det inte låter så mycket motor överhuvudtaget. Och hellre inget eller väldigt lite elbilsljud än någon äcklig diesel som låter fult och vibrerar. Så att där är det ju bara en fördel. Och i en vanlig bil är ju vikten inte något särskilt problem. Nej. Framförallt inte när den ligger i golvet och balanserar upp bilen. Det är ju en behaglig känsla. Och du får en väldigt fin förhållande mellan ofjädrad och fjädrad vikt. För hjulupphängning är ungefär lika lätt som i en vanlig bil. Och sen har du en tung bil och så får du en väldigt fin gång. Men när det gäller sportbilar så är det lite annorlunda. Ja. Och då vill du ju ha så låg vikt som möjligt. Och den här själen som pratar till dig lite grann. Så att det är en intressant utmaning. Ja, för du ser ju som alla andra att världen går ju mot eldrift. Ja, det är ju ingen snack om saker. Och det poppar ju upp snabba sportelbilar. Absolut. Överallt. Absolut. Och de är ju jättefina och bra. Vi gör ju idag hybrider. Där vi utnyttjar kan jag säga, elens fördelar av direkt respons och återvinning av energi och körkultur och sådana saker. Men vi kan hålla vikten nere så länge vi har förbränningsmotor och då får vi också den här själen i ljudet. Elektrifieringen gör ju också att emissionerna går ner för vi kan ha en helt annan kallstartcykel. Och vi kan undvika vissa lastfall som är mera förorenande än andra. Och vi kan köra på förnyelsebart bränsle. Men som sagt, det finns ju rena elbilar. Till exempel Lotus gör något som verkar vara ganska lätt. Igen då med den här lite kortare rangen. Vi har Rimac som gör med längre range som är då förhållandevis tungt. Och det är ju fantastiskt. Vi spelar ju lite mer mitt emellan än så länge och våra kunder, vi gör ju för sig då inte alltid vad våra kunder ber oss om gör. Det hade vi aldrig gjort regeran. Det var ingen som bad om den. Att vi tog bort växellådan ur en sportbil som har en förbränningsmotor. Men de uppskattade ju den när den väl kom och tycker det är en häftig grej. Komplement, precis. Ljudet, känslan, mulligheten, användarvänligheten i förhållande till extrema prestanda men fortfarande relativt låg vikt. Och massa häftiga features och funktioner. Och framförallt väghållningen är helt magisk. Men vi kommer göra rena elbilar också. Mm. Det kommer vi göra. Sen kommer kunderna kunna få välja om de vill köpa det. Eller hybrid. Eller ren förbränningsmotor. Om vi får göra det. I form av att det är låg volym. Det är förnyelsebara bränslen. Det är väldigt, väldigt rent. I slutändan så skulle jag säga att en Königsegg på ren förbränningsmotor kanske förorena mindre än en Königsegg som är ren elbil med tanke på att det inte är bruksbilar. Ja, den kör så kort sträcka. Precis. Så batteriet innan man har en elbil ska gå 5000 mil kanske eller vad det är, 3000 mil innan den har kommit tillbaka. Så om man tittar liksom med det sunda förnuftet så finns det ju ett bra försvar för att få ha kvar den där själen. Framförallt på förnyelsebara bränslen. Framförallt med frivalv. Framförallt kanske med någon regenerering. Men bilindustrin funkar ju som så att det var ju helt emot el och nu finns det inget annat än el. Så det, tittar man så får man ju inte riktigt då. Men vi tror ju ändå att det kommer karvas ut en nisch där vi får och där man förstår och uppskattar och förstår att det förstör inte planeten
mer än att vi går runt och existerar som människor, om vi säger så. Ja, det gör vi ju. Precis, och det är ju inte heller alltid bra för nej, planeten. Nej, verkligen inte. Vi har barn och sådär. Allt möjligt. Va? Så att, ser man det som ett mer holistiskt perspektiv så ja. Är det ju faktiskt okej. Okay, ja. Om vi överhuvudtaget ska få finnas till. Och jag tror ju lite grann att det kommer bli den här grejen som hände inom klockindustrin. Att du fick de här digitala klockorna på 70-80-talet som var mycket bättre och billigare och i princip dödade hela schweiziska klockindustrin. Men sen kom det ju upp några som tyckte att men det är ju rätt kul det här mekaniska pilliga som kanske inte håller tiden riktigt lika bra och som behöver mycket mer service och som kräver jättemycket kärlek och hantverk och det tickar lite och har sig och man kan skräddarsy det lite grann. Och att det har blir du en sån så. Klocka? Ja, det har jag väl. Jag har väl gått ifrån att använda klockor lite okay. grann. Men jag uppskattar... Ja. Samtidigt så kan jag tycka att jämförelsen haltar lite grann. Nu gjorde jag den ju själv då, men jämförelsen haltar lite grann i att en klocka, det den ska vara bra på är att hålla tiden. Mm. Och det finns ingen prestanda fördel med en schweizisk mot en Casio då. Men i det segmentet vi befinner oss i så vill jag ju fortfarande att det ska finnas en fördel på andra plan än att det bara är annorlunda. Absolut. I form av att det är lättare och att... Det kanske är mer feedback. Ja, att det och finns låter. Precis. Kan man tänka sig en vätgasmotor? Alltså en förbränningsmotor som drar absolut. På vätgas? Absolut. Helt klart. Det handlar om där är ju att du måste kunna få tag på vätgasen. Mm. Och det måste skapas på något rimligt sätt. Absolut. Du har ju vissa förluster när du går från el till vätgas igen till el. Men det intressanta med att gå från el till vätgas till förbränning är att du åtminstone... inte bara gå tillbaka till el igen som du började med. För exakt. Då känns det nästan bättre att bara behålla elen. Mm, mycket bättre, ja. Eller hur? Men här kanske det finns någon fördel att konvertera till vätgas. För det blir så otroligt lite emissioner. Ja. Och du kan få ha skoj och ha en lätt bil och så vidare. Så en förbränningsmotor. Precis. Sen finns det ju syntetiska bränslen. Mm. E-fuel, solar fuels, butanol. Där du omvandlar ett Uppsala projekt på Uppsala universitet. Där du tar modifierade alger som du har sol- och wastewater typ och så får du ut butanol med i princip helt CO2-neutralt. Och alla de här bränslena går i princip att blanda. Så finns det inte tillräckligt med butanol eller inte finns tillräckligt med metanol eller alkohol och så vidare så kan ju våra motorer med Freewell i princip glufsa i sig vilken blandning som helst med våra flexfuel-sensorer. Så man kan också tänka sig kanske att det är lite så här, vad är smartast lokalt? Mm. Vilken mix, vilken soppa får du där eller där? Ja, men vi tuggar i oss lite vad som helst och det blir lite mer eller mindre effekt, men relativt högt alltid. Och så är det helt okej. Okay. Och det kan också, framförallt om du då kommer från någon typ av waste då, alltså någonting som ändå skulle ha förångat av sig eller någonting sånt där. Så. Men vilken teknik är det som du tror idag, alltså om det kommer ett genombrott på någon teknik, är det någonting som du väntar på? Ja, men när här kommer, då kommer vi göra elsportbilar, hyperelbilar. Alltså precis. Om det blir som så att batterierna kan bli väldigt, väldigt mycket lättare. Så att du får en mycket lättare bil än någon förbränningsmotorbil. Mm. Då blir det ju intressant. Är det vikten som är den största? Ja, men det har ju ljud och vikt. Ja. Utöver att du ska ha ett styvt chassi, bra dynamik, bra hjulupphängning, bra däck, bra bromsar. Precis, det fixar man vilket som. Så är det ju då vikt och ljud. Egentligen. Och sen kanske om du tycker det är kul att växla möjligtvis då. Men det går ju till och med att lösa med en elbil om man måste. Ja, det kan man göra. Precis. Ja. Så att, ja, nej, det är vikt och ljud. Vikt och ljud. Ja. Mm. Det är inte att folk tycker det är roligare hela någon flytande bränsle i tanken. Det som luktar. En tank. Det är ju snarare kanske negativt. Exakt. Så att det är inte där det ligger. Eller att man måste kanske serva lite mer eller byta olja lite mer. Det är inte något särskilt roligt. Nej, det är det inte. Så att det är vikt och ljud. Men du sa att ni kommer ju elbilar från dig. Ni kommer bygga det elbilar. Kommer vi absolut, ja. Absolut. Och vet du ungefär hur långt fram det tar innan det kommer? Ja, är jag skulle säga att vi ja. Ja, nej, det hinner vi inte med. Vi är för små för det. Inte tidigare än 4 och inte senare än 5. Ren el. Ren el? Ja. Som ett alternativ till det andra vi gör. Okay. Om vi får fortsätta göra det andra. För det handlar ju inte bara om sunt förnuft. Det handlar också om regler. Absolut. Om regelmakarna bara säger det ska bara vara el och vi har stängt av hjärnan och vi bryr oss inte om låg volym eller rena bränsle eller återvinning eller mil eller någonting eller arbetstillfällen eller någonting.
det ska bara vara el ändå, ja då blir det ju bara el. Men 2030 är väl det få som kommer att stoppa innan 2030 länder? Det tror jag väl också. Ja, så att då kommer, precis. Vi har några år framåt. Och vi kommer ha elren elbil innan dess. Innan dess, ja. Långt innan dess. Så att... om det största, du tror att det kommer vara tillräckligt låg vikt på batterierna då, när det kommer? Jag skulle ju inte tro att den blir vår lättaste bil. Nej, det tror jag inte. Men att det blir okej. Okay. Det kommer vara en av de lättare elbilarna med den rangen vi har. Det ska vi ha. Vi ska ha den hur lång range måste du ha för att kunna sälja den? Vi ska ha den bästa teknologin. Ja. Jag skulle ju tro att den här elbilen, nu pratar jag väldigt öppet här, och det här är ju inte någonting som är satt i sten. Nej. För det är ett projekt vi har börjat skrapa lite på i dagsläget. Då. Men jag skulle tro att vi kommer prioritera effekt och vikt framför range. Mm. Så det kommer nog inte ha den längsta rangen. Men det kommer vara sjukt snabbladdad i och med att batteriet kan tömmas fort, så kan du ju fylla det fort. Och hög effekt, så att det blir lite... Om vi tar range först, är det 30 mil riktigt eller 20 mil riktigt? Jag skulle säga motorvägsfart mindre än 30 mil är ju inte acceptabelt. Nej. Okay. Någonstans då vet där. Vi det. Och hur mycket häst, hur mycket effekt det finns ju ingen begränsning. Nej, det gör inte det. Det är ju bara att ösa på liksom. Ja, då kan du 2500 om du vill. De elmotorerna, invertrarna vi utvecklar till gemeran, de är ju, och vi visade ju precis den här invertern David då, på 750 kilowatt. Och ja, det väger ju 15 kilo. Och elmotorerna är ju jättesmå och lätta, så det är ju, vill man ha 3000 hästar ingen problem, men det är ju lite löjligt. Det behöver man ju inte, men ja. Uppåt emot en 2000, någonting sånt där. Blir det bra? Ja, 2000 hästar. Ja. Det är enkelt och bra att göra. Vad handlar vikten på en sån här bil då, som är klarar 30 mil? Jag har ingen exakt siffra. Men är det under 1500? Jag skulle vilja säga, jag vill ju inte att det väger mer än 1500. Nej. Om vi säger så. Men klarar den 1500 så är den faktiskt lätt. Det är det jag menar. Den ska ju vara den lättaste om vi gör den. Ja. Så att, och därför blir det lite mindre range. Men cellerna kommer ju vara svindyra och snabbladdade och snabbfyllda. Och det är lite grann som den här Lotusen då egentligen. Absolut, men blir prislappen samma som idag? Det kan jag inte svara på. Nej, men så är det tekniskt för dig att bygga? Nej, jag skulle säga att det blir ju, cellerna är ju dyrare med de extrema. Och invertrarna och elmotorerna är ju state of the art aerospace grade. Det är ju liksom inte vad du hittar i en Tesla eller en Toyota eller en Audi, utan det är ju military aerospace som vi jobbar med för att... Varför ska vi inte göra det på den här nivån? Eller Formel 1. Ja, men ni är ju världens bästa sportbil. Precis, vi ska ju inte ta samma grejer. Nej, det måste vara. Så det blir ju lättare och starkare av den anledningen, men dyrare. Men sen är ju mängden komponenter mycket färre. Mm. Så att det kommer nog inte bli vår dyraste bil. Det inte bli. För ni lever ju i en värld där liksom priset inte egentligen avgör sakerna. Men vi, absolut. Men vi försöker ju ändå alltid se någon typ av rimlighet. Det är otroligt mycket pengar per bil såklart, men det är ju inte att vi tjänar 300% per bil. Vi har ju normala påslag för att komponenterna är ju svindyra. Och låg serie. Och låg serie och så mycket utvecklingstid. Precis, så det blir ju bara, det kostar det därför att det behöver kosta det när det är så lågt och så extremt. Mm. Men jag tror ändå att en sån ren elbil kommer ju vara billigare för det är färre komponenter. Även om komponenterna som är där är väldigt dyra så är det ju inte dubbelt upp som i en hybrid eller lika komplext som en extrem förbränningsmotorbil med en extrem växellåda och så vidare. Så jag tänkte att du har ju sagt att du kommer med en riktigt fantastisk elbil inom i alla fall 5 år tror vi. Och vilken teknik är det som du är mest intresserad av? Alltså, vilken komponent i en supersportbil är det som det här tar mitt fokus? Om vi skulle göra en intervju bara om just det. Ja, jag skulle säga det där är en intressant fråga, för det vi har lärt oss när vi har utvecklat Regeran och det vi håller på med Gemera nu när vi gör all elteknologi från grunden upp in-house och så vidare, det är att det är ett samspel. Mm-hmm. Så när du utvecklar invertern så ska du ju helst göra det i samråd med utvecklingen av elmotorn och med styrsystemet i det och med layouten av batteripacket och med kemin i cellerna som påverkar invertern, som påverkar motorerna. Och sen så ska du ha då en motor som passar i bilen med rätt typ av utväxling. Och växellådan ska ju inte vara tyngre och klumpigare än vad den ska vara. Och om man vill göra den väldigt enkel, då ska man egentligen ha en annan elmotor än det som kanske såg bäst ut innan du började titta på växellådan. Och det påverkar i sin tur invertern som påverkar batteriet och så vidare. Så det går liksom fram och tillbaka så här. Tar du bara ut en ingrediens ur hela det här systemet, så kan du egentligen inte säga vad som är optimalt eller inte med den. För det påverkar de andra. Och om du gör en
en viss kompromiss här, och då blir det väldigt mycket bättre här borta i något annat system då, som batteri eller inverter. Och förändringen på elmotor kanske bara är väldigt liten som gör stor impact här. Men i sig självt så blir den till synes inte bättre, utan kanske lite tyngre eller någonting. Så att det är samspelet som är så spännande. Så det är utvecklingar på kanske 5-10 stycken olika spår. Samtidigt så kommer man framåt. Ja, nu är deadline här. Och kan du se en holistisk alltså en helhetsbild av de här systemen, samtidigt förstå hur de påverkar andra positivt och negativt. Då kan du skapa ett mycket intressantare system än de flesta andra. För det är väldigt få företag som jobbar från A till Ö i hela systembilden. Ner på cellnivåskemi. Och när jag säger det, så säger jag inte att vi utvecklar våra egna celler. Det gör vi inte. Annat än att vår cellleverantör lyssnar på våra behov och tar vår input på hur vi tycker att cellerna ska vara. Så de blir ändå skräddarsydda. Det har varit lite som i min industri, att man har köpt, jag köper motorn där, batterierna där, inverters där. Precis. Och sen så bygger jag en bil. Och det varsågod. Det funkar ju, men du har ju lätt 30% nedsida i total funktion jämfört med ett skräddarsytt system. Okay. Om man säger så. Då börjar vi med batterierna, tycker jag. Ja. Nästa film. Ja. Men vi ser ju fram emot den här superhyper elbilen. Jo, nej, men det är kul att du säger det. Jag känner väl både och liksom. Ja, känner du pressen större där? Nej, det är inte en press, men vi vill ju kunna erbjuda det som behövs. Och som sagt, med regler och miljöpåverkan och så vidare, så vet vi ju inte vad vi får eller inte får göra. Och det kan hända att den bästa lösningen är en ren elbil. Vi utvecklar också förbränningsmotorerna till att bli renare och lättare. Och som vi sa innan, i låg volym och inte i dagligt användande riktigt, så kanske den bästa miljösituationen inte är en ren elbil totalt sett. Men vi kör parallella spår, för att det är så många frågetecken. Mm. Helt enkelt. Ja. Och vi vill leverera det mest optimala. Och då kan vi inte bara titta på ett spår idag. Men inte. Sista frågan, innan vi släpper den här sportbilen. Kommer den vara skojare att köra, tror du? Alltså, om vi tänker bort ljudet, kommer den vara skojare att köra en förbränningsmotorbil? Mm. Reaktioner, handling, det här torque vectoring. Om den är lättare. Då har vi ju torque vectoring med våra växellådor ändå. Jag vet. Men det kanske är enklare att göra det med eldrift. Ja, eller? Ja, jo, det kan man säga. Vi har ju elektrisk torque vectoring redan. Men det finns, bortsett från ljudet då, så finns det ingenting som säger att den inte skulle vara minst lika rolig eller roligare. Mm. Okay. Det finns ingenting som säger. Då lämnar vi det där. Ja, det ser fram emot det. Ja. Tack.